från början. Någon som uppskattar sin julklapp från Emil och Kristoffer. Gör du det, Leon? Va? Tycker du om julklappar från Emil och Kristoffer? Ja. Vilket lag hejar vi på, Leon? Heja mamma FF! Ja, det är rätt. Kan du sjunga hymnen idag? Vi älskar mamma FF. Jag blir och vackra. Och då himmels båda fyra. Är vi starkare och bättre för alla. Tjäna varje bästa. Låt oss där sända visa gamla dagar. Och då himmel. Jag står. Ja, här himmels blad. Heja Malmö! Åh! Om du. Hej, hej, hej. Och början hej, hej, hej.